Du kommer precis från lunch och från regeringssammanträde för första gången med de nya ministrarna. Mm. Hur var det? Det var väldigt bra. Vi har haft regeringssammanträde, som sagt, där de tre nya ministrarna också nu har debuterat. Och jag känner en stark tillförsikt. Vi har i vår regering lagt om kursen från neddragningar, skattesänkta till investeringar. Den kursen tänker vi hålla och nu tänker vi fokusera ännu mer på jobben, skolan, välfärden, men också, som jag sa igår, se till att vi måste bryta fattigdomen och minska klyftorna i Sverige. Varför petar du bara ett socialdemokratiskt statsråd? Jag har gått igenom noggrant vår uppgift, vilken kurs vi har lagt ut. Som jag sa, det är samhällsbygget som gäller för oss, svenska modellen. Den kursen har jag lagt ut, den tänker jag hålla. Jag behöver fokusera mer på några saker. Och jag har gått igenom departementen, statsråden. Vi levererar det vi ska göra. Det som gjorde att Kristina Persson fick gå, det var att jag behövde ha en annan profil på ett statsråd i statsrådsberedningen, och därför blev Ibrahim Baylan samordnings- och energiminister. Det handlar inte om att du är lite konflikträdd, att du inte tordes sparka? Om man en gång har slutit ett avtal som jag slöt 2009, ett avtal för att se till att rädda industrijobb, det kan jag säga, det var ingen solskenshistoria. Du går inte igenom så många år i fackligt arbete och sen i partiledaruppdrag med att vara konflikträdd. Nej. Idag kom en ny opinionsundersökning som visar att förtroendet för dig har sjunkit från 2014 då det var 53, nu till 35%, och nu ligger både Anna Kinberg Batra och Annie Lööf före dig. Vad är din slutsats av de siffrorna? För det första vill ju naturligtvis alla ha bättre siffror, det är inget snack om det. Men det är ingenting som gör att jag ligger vaken på nätterna. Jag tror det är så här. Vi har, som jag sa, lagt om kursen för Sverige nu från skattesänkta enbart till investeringar. Och det tänker vi hålla i. Vi ser nu i Sverige att på makronivå så går det bra. Arbetslösheten sjunker, sysselsättningen ökar, tillväxten är hög bland de högsta. Det är nästa steg som är det viktiga. Det är att människor ser det på riktigt i sin vardag. När allt fler får arbete. När fler kommer till skolan och när fler anställs i äldreomsorgen. Det är det steg som är kvar nu.